There's a piece of me that you want. Ja, jag kan inte säga med 100% säkerhet, men jag kan tala om för er hur det ser ut och vad det ser ut som. I dagsläget så skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna vara så här. Att man helt enkelt försöker skydda svenskarna och samtidigt skydda ekonomiska intressen. Så vilka ekonomiska intressen är det då som får förtur i att man mörkar och undviker att prata om ämnet? Specifikt två. Det är den svenska massaindustrin och det är den svenska läkemedelsindustrin. Men som jag sa tidigare så finns det också den svenska vård- och polis- och kriminalvårdsbranschen. Det är mycket pengar, det är många människor. Hej och välkomna till Peace of Mind, jag heter Peter Dolving. Idag ska vi prata om cannabis. Vi plockar upp bollen där vi slutade förra avsnittet och ger oss raskt på cannabis i Sverige. Fast den här gången, 2018. På vilket sätt påverkar det här de här branscherna? Och på vilket sätt påverkar det här vanligt folk? Att inte prata om det får människor att känna att det här är ingenting som vi pratar om. Eftersom riksdag och regering säger att nej, men vi pratar inte om det här. Samtidigt så om man tittar till de faktiska juridiska verkligheterna så är det nummer ett så att medicinsk cannabis, ja, det är ett faktum i Sverige sedan över ett år tillbaka. Vi vet också det att sedan Karolinska sjukhuset bland annat och Amir Englund som pluggat i England och arbetar med och forskar kring ämnet på King's College har klart visat att ja, det här är verkligen en framtidsprodukt. Men vad är det man mörkar för? Varför fortsätter man göra det? Vad är det man mörkar för? Vem är det man försöker skydda eller ge förtur? Är det det man gör? Ja, det ser ju faktiskt ut lite grann som att man har lovat någon att ja, men ni får ett eller två år till på er. Sen så är vi tvungna att släppa det. Rent krasst så ser det lite grann ut som att riksdag och regering har kommit överens om att det finns för många problem som man inte ännu har kommit på goda lösningar till. Och att man väntar in sin tid och samtidigt så ger man då de som faktiskt har de ekonomiska möjligheterna att springa före och förskansa sig i stora delar av den ekonomiska makten omkring den här produkten. Så när riksdag och regering mörkar, när man väljer att som ett gäng tramsiga och riktigt skämmiga vuxenmobbare putta ut till exempel Anders Schröder från Miljöpartiets riksdagsplats för att han vill ta upp ämnet. Det är ju helt skandalöst egentligen på ett demokratiskt perspektiv. Det är helt förfärligt. Det borde vara demonstrationer på gatorna. Vad man gör i den här överslagshandlingen är egentligen att det i alla fall ser ut så. Som att man försöker på något vis rädda de här arbetstillfällena som hotas att nu gå förlorade. Därför att man har byggt upp en så stor del av en hel ekonomi på en identitet. Och vad som visar sig när man ser verklighet och fakta och forskning an är att den här identiteten den bygger på falska premisser. Det här är en stor grej. Och det här kan vara en av de grundläggande orsakerna till att man ifrån svensk riksdag och regering väljer att låtsas som att det regnar. I slutet på 2017 så gick SVT ut med en SIFO-undersökning som pekade på att 90% av svenskarna vill ha ett narkotikafritt samhälle. Frågan är lite grann som att fråga ett barn om de egentligen vill ha fred. Det är väl klart att man vill ha fred. Ja, det är väl klart att man vill ha ett narkotikafritt samhälle utifrån idén att narkotika är farligt. Men det är lätt att vi glömmer bort att varje gång som man sätter sin tandläkarstol för att borra ut ett hål eller om man åker in för att operera blindtarmen eller ja, vad det nu må vara, om du behöver en ryggbergsbedövning för att du har en problematisk bebis att födas. Det finns tusentals olika applikationer där vi dagligen använder, håll i hatten, narkotika. Så det är väl klart att vi alla svenskar vill ha ett narkotikafritt samhälle utifrån perspektivet att vi vill inte att narkotika ska skada oss. Vi vill inte att narkotika ska skada våra barn. Vi vill inte att narkotika ska
fucka med våran nattsömn. Eller hur? Det är inte svårt. Fördelen är det här. Cannabis är inte narkotika. Cannabis är en ört. Det är en planta som är naturligt förekommande, som vem som helst med ett frö kan odla hemma i sin trädgård. Ska det behöva vara så här krångligt? Det borde inte rimligtvis vara det. Men det kommer fortsätta vara lika krångligt ända tills vi svenskar tillsammans börjar prata om hur vi ska förhålla oss till det här. Det är det som är reglering. Det är då man sätter sig ner och diskuterar och bestämmer hur ska vi gemensamt förhålla oss till den här saken på ett bra sätt. Och det är det som måste hända i Sverige. Prata. Det var egentligen bara det för dagens avsnitt. Gilla, kommentera, dela och skriv oss frågor och kommunicera med oss, för vi uppskattar det. Sköt om dig, ta hand om dig. Kom ihåg, du är värdefull. Alak Baba, Sirishan Dirak. 'Cause you are-